Hej och varmt välkomna till Dagens Industris arena här i Almedalen där vi fortsätter att intervjua politiker, företrädare från näringslivet och analysera partiledarnas tal, lyssna till intressanta paneler. Jag kan utlova en fullmatat program här den här onsdagen. Jag heter Andreas Johansson och är programledare, debattredaktör och moderator på Dagens Industri. Jag säger välkommen till överbefälhavare Mikael Bydén. Tack så mycket. Du, häromdagen så hade vi Anders Fogh Rasmussen på scen här och plötsligt hördes det ett vrål. Folk tittade upp så här, några lite oroade. Då sa han, it's friendly. Och det var en gripen rote som kom in över Visby och inte mindre än 3 gånger om jag räknade rätt. Vad kände du när du hörde gripens vrål här över Visby? Ja, men för mig är det där ett väldigt behagligt ljud och någonting som jag välkomnar med min bakgrund också. Det var ju ett medvetet val att göra det här vid det här tillfället för att både visa att vi är här och också avdramatisera. Och vi använder ju Gotland och Visbybasen kontinuerligt. Det är ju som att flytta ut sin verksamhet närmare de områden där det händer. Och så hade vi också media där ute så att vi kunde visa upp vad vi gör. Men är det bara uppvisning eller finns det en anledning? Vi såg en Visby-korvett här utanför också. Har de en uppgift också när de är här? Ja, både Gripenroten som var här, som då är den incidentberedskap vi har, som vi har dygnet runt året om, som ska kunna genomföra insats. Och Visby-korvetten ingår ju nu i den beredskap som vi har till en högre nivå än vad vi har haft tidigare. Det pågår väldigt mycket över och på Östersjön och då behöver vi också vara beredda att möta det. Så det var 2 tydliga exempel på vår verksamhet just nu. Vad är din bedömning, din lägesbedömning av omvärlden och säkerhetspolitiska läget just nu? Det har aldrig varit så svårbedömt under min karriär och under min medvetna tid kan jag säga. Det är å ena sidan det är krig i Europa och bara att säga det och inse det, det drar med sig en hel del saker. Det är väl något som vi hade både hoppats och önskat att vi inte skulle ha, så att det är ju en del. Det här genererar ett antal konsekvenser, men det genererar ju också ett fantastiskt enande på västsidan, vilket är det goda i det här att faktiskt då ställa upp och stödja Ukraina så långt det bara är möjligt. Men det är också så att vi förväntar oss en situation där Ryssland kommer att agera eller reagera eller motreaktioner mot bakgrund av enandet i väst, mot bakgrund av en ganska medioker framgång i kriget, så tror vi och ser att det kan hända saker. Och då är det inte de konventionella militära reaktionerna vi förväntar oss, utan det är annat. Det kan vara cyberattacker, det kan vara informationsoperationer, det kan vara påverkanskampanjer, sabotage, subversion, en rad saker. Vad har Rysslands anfallskrig i Ukraina lärt den svenska försvarsmakten som man inte visste innan den 24 februari? Ja, man ska inte dra för långtgående slutsatser, för det vi vet är att nästa krig, nästa konflikt kommer förmodligen att inledas på annat sätt. Men igen, att man genomförde den storskaliga invasionen som vi visste och var ju att någonting skulle ske. Det var inte fråga om, utan frågan vad, hur storskaligt, vilken risk man var beredd att ta, vad intentionen var i det här fallet. Så det är väl en del. Vi tittar på utfall och vad man gör som är ju rätt intressant, hur man började invasionen. De begränsningar som man nu har visat sig ha, det handlar om bristande logistik, bristande ledning. Och det gör ju också att vi funderar ju på varför det är så, vad vi kan lära av det och fundera på hur vi också ska kunna möta den typen av agerande. Men den stora lärdomen som är mer en bekräftelse än det vi har lärt oss, det är försvarsviljan. Ett enastående motstånd från ukrainsk sida från första dagen. Och här möter ju Ryssland ett land där alla medborgare ställer sig upp och gör sitt. Det är väl kanske den största lärdomen och någonting som vi också inser hur viktigt det är för oss. Du, din karriär började när du ryckte in ur lumpen. Det är 40 år sedan. Hur ser du att den svenska försvarsviljan har förändrats under de här åren? När vi mäter försvarsvilja i Sverige, det gör ju olika institut, vi gör det, andra myndigheter gör det, så ligger vi generellt sett väldigt högt när vi frågar svenska medborgare vad man är beredd att göra och så. Och det är svårt att sätta då någon form av
siffra på det här, hur mycket bättre eller sämre. Jag har ganska gott hopp när det kommer till hur vi är som medborgare och vad vi är beredda att göra. Vi ligger högt när vi mäter. Det finns tydliga trender just nu i början av året här när den 24 februari slog till, så ser vi också en mängd medborgare som anmäler sig till frivilligverksamheten. Mycket, mycket tydligt. Vi ser en trend bland våra värnpliktiga där fler procentuellt sett nu räcker upp handen och säger att vi vill fortsätta. Det här är meningsfullt. Vi vill bidra. Så att ur det perspektivet så finns det någonting positivt. När jag ryckte in, då var det kallt krig. Och det var ju inte fråga om jag skulle göra värnplikt eller inte, utan det gjorde vi ju per default. Det var ju det man skulle göra. Och där fick man ju lära sig. Men det fick man det här helt naturligt. Hur viktigt det var att man var en del av någonting större. Så den resa vi har att göra nu, det är ju faktiskt information. Insikten i samhället att alla som är här inne, som är svenska medborgare, som är mellan 16 år och 70 år i grunden har en skyldighet att bidra. Och man kan också bli faktiskt i anspråkstagen när det värsta händer. Och det är väl sånt som vi behöver lära oss i landet nu. Efter ett par veckors turbulens så har nu samtliga NATO-länder godkänt Sveriges NATO-ansökan. Mm. Och vi går vidare i processen. Hur orolig har du varit under den här processen att vi inte ska få gå med i NATO? Jag har inte varit orolig, utan det är väl så att när vi nu sprang på ett hinder här inledningsvis, så var det väl kanske så att det var mer förvånande att det kom så tidigt och så tydligt att när 30 länder ska ratificera, godkänna ett kommande medlemskap, så har väl åtminstone jag sett att det kan bli en del gupp på vägen. Det är inte den här raka, snabba vägen framåt. Länder som är, det räcker att man är i ett valår, att man inte har en regering och riksdag på plats per definition, och så blir det svårt att fatta beslut. Så att, nej, jag är inte orolig. Och varför är jag inte det? Jag känner ett otroligt välkomnande, varmt välkomnande från alla jag pratar med. Mina motsvarigheter i ett antal länder, inte minst Norge och Danmark, som ju nog har längtat efter att få välkomna Sverige nu som inbjuden och då som kommande medlem. De har saknat oss i kollektivet, i alliansen. Mm. Regeringen har ju beslutat om ett tillskott till försvaret, 2 miljarder. I år. Hur ska de pengarna användas? De ska användas till att fortsätta att bygga militär förmåga. Det ska ge effekt. Vi har en plan just nu, en finansierad plan sedan 2020 med höga ambitioner, stora investeringar, mer personal, mer infrastruktur. Men det finns mer att fylla på med. Så i det korta perspektivet så handlar det om investeringar, kvalificerade vapensystem. Det kan vara mot luftvärnet, det kan vara luftförsvar i övrigt, det kan vara andra typer av avancerade vapensystem som vi nu behöver. Men jag tänker att det är inte som att gå och handla mjölk på ICA och köpa de här grejerna. Nej, men där har ju vi också ett mycket nära samarbete med den upphandlingsmyndighet vi har, Försvarets materiellverk, FMV, som gör det. Vi har ju liggande avtal som vi också då kan öka volymer i. Och sen får man ju vara snabbfotad nu, för det är många som har motsvarande behov. Så den är oerhört viktig just nu, att inte tappa tempo. Hur viktig är den svenska försvarsindustrin, Saab, Kockums, Bofors? Ja, den är ju helt avgörande för att Försvarsmakten ska klara sitt uppdrag. Och så har det varit över året. Om man tittar på Sverige som land med den försvarsindustri vi har. Det finns ju inget land i vår storlek, 10 miljoner invånare, som har den teknologinivån, som har den förmåga att producera egna mycket, mycket kvalificerade system. Så att det kommer att vara avgörande nu, och det kommer att vara avgörande i en situation om det skulle bli värre. Hur hamnade vi i det läget? Sverige har varit ett neutralt land sedan andra världskriget, men vi är ändå ett av 4 länder i världen som kan bygga stridsflygplan. Det var ju medvetna, väldigt rådiga politiska beslut i början, får man säga, slutet på 30-talet, början av andra världskriget och framåt, där man bestämde sig för att ha den här industribasen, att inte vara beroende av andra, och med då en stor försvarsmakt. Och jag får väl också säga en mycket krävande kund i en stor försvarsmakt, som via då FMV och industrin i en väldigt fin symbios och samklang har drivit den här utvecklingen väldigt hårt, som också fått väldigt fina spin-off-effekter. Till exempel mobiltelefonen eller mobiltelefonisystemet. Det är ju egentligen en avknoppning av den här teknologiutvecklingen på 70-talet. Mm.
Du, 2%-målet då, när ser du att det ger effekt för vår försvarsförmåga? Ja, men det är ju så att det är ju en tydlig indikation och inriktning, ja, inte indikation utan tydlig inriktning från politiken att det är 2% nu vi går emot, och de besluten förväntar vi oss att kommer här framöver. Det vi gör just nu sen då vi har fått tydliga uppdrag, det är att ta fram underlag, bereda underlag där bland annat 2% av BNP ingår. Vad innebär NATO-medlemskapet? Hur ska strukturen av försvarsmakten se ut imorgon och i övermorgon? Det underlaget jobbar vi nu med, och vi kommer också att göra det tillsammans med andra myndigheter. Vi måste ju också få klartecken från industrin att de kan leverera. Det går vi in med 1 november, och sen ska ju det här kunna gå i effekt från och med nästa år kan man säga, och åren framåt. Den politiska viljan då, är du nöjd eller skulle du önska en större förståelse för er verksamhet och era behov? Ja, men det är svårt att ha synpunkter på politisk vilja med de beslut som vi har fått. Ett försvarsbeslut 2020 med redan där historiska satsningar, finansierat, höga ambitioner, stora investeringar. Och med det som nu faller in under våren efter 24 februari med ytterligare ekonomi i år, tydlig inriktning mot 2% av BNP, en ny säkerhetspolitisk lösning efter en mycket snabb process här under våren, analys som leder fram till det. Då får man säga att insikten på politisk nivå, den är djup och omfattande. Och man är också beredd att satsa ekonomi på det här. Det är ju det som kommer nu. Mycket av det som nu vi har fått i beslut från politisk nivå, det ligger ju väldigt nära de militära råd som vi har gett över tiden. Så det här är, nu är det full fart framåt. Det är ju inte nu läget är att tveka, utan vi jobbar ju med det här redan nu. Vi är redan igång. Vi ser till att investera i tid. Vi har ju fått de förutsättningarna. Så att det här är, vi är en försvarsmakt som går hårt. Inte minst i skarp verksamhet som du tog exemplen innan. Men också då att tillväxa, att bli större, att bli fler. Och samtidigt då mot 2% och NATO-medlemskapet. Avslutningsvis, ja och nej fråga. Är du orolig att Ryssland ska anfalla Sverige? Nej. Bra. Stort tack, Mikael. Tack. Jag ska strax tacka för mig, men vill tipsa om Börsmorgon som vanligt 08:45 direkt här ifrån Almedalen. Missa inte det för allt i världen. Stort tack för att ni kom. Tack.